Spirar runt om i Sverige, men än har den inte kommit så långt. Och då är det den perfekta tiden att ge sig ut och titta på fornlämningar i skog och mark. Eftersom grönskan inte har täckt dem än. Vissa är ju stora och då syns de året om. Andra kan vara svåra att se när det inte är som nu, lite mer barmark. En av de absolut vanligaste fornlämningarna i Sverige när det kommer till gravar, det är stensättningen. Om man går in i Riksantikvarieämbetets fornsök så hittar man tusentals gravar som är då kategoriserade som stensättningar. Och det här är en av dem. Det här är alltså en stensättning som är ungefär 6 meter i diameter och uppemot närmare en meter hög. I mitten finns en grop och längs kanten här finns en väldigt, i det här fallet, tydlig kantkedja. Så det här är alltså en rund stensättning. Och man ska inte sticka under stol med det. Det här är alltså en grav. Det ligger en eller kanske flera personer begravda i den här. Om de nu ligger kvar, det vet vi inte, för den här är inte undersökt. Och runt om i Sverige finns det alltså tusentals sådana här. De kan vara runda, de kan vara avlånga, de kan vara fyrkantiga. De flesta är betydligt mindre synliga än den här. Och dateringsmässigt så ligger den här sannolikt, och nu säger jag sannolikt, för arkeologer, vi brukar tro, anta och förmoda när vi inte vet säkert. På ganska goda grunder, men dock, sannolikt så är den här ungefär 1500 till 1000 år gammal. Den är alltså från järnålder. Den här typen av gravar, stensättningar, finns ibland som den här ensamt liggande. Eller så kan de befinna sig på gravfält och då är det då 5 eller fler gravar. Utan att gräva ut dem så vet man inte hur den döde har begravts i dem. Ofta så är det brandgravar, att man har begravt den döde efter att man har bränt personen i fråga. Ibland med tillhörigheter, ibland med inte så mycket saker. Men ibland kan det här också vara skelettgravar, att det kan ligga obrända människor i dem. Det som finns på den här och på många andra stensättningar är en grop i mitten, en mittgrop. Och den här kan vara helt naturlig, det kan alltså ha rasat in efter begravningen, men ofta kallas de här för plundringsgropar. Det behöver inte heller vara plundring, det kan vara så att någon av någon anledning har velat gå in i graven efteråt och göra någonting, eftersom de döda, precis som i nutid, så har man ju inte, de har så att säga haft sin roll att spela i samhället och deras gravar har garanterat varit en del av det dåtida samhället. Det kan vi se hur de ligger, gärna på gränser eller längs färdvägar. Och den här graven, den ligger i ett odlingssystem, på gränsen i ett odlingssystem, och det kommer vi återkomma till i ett senare avsnitt.